Ja, god dag gott folk. Det är sen vackert här i urskogen och naturen. Man är ute och håller en liten paus i tystheten i naturen. Med fina grejer. Och det är ju som vanligt lugnt och skönt och fridfullt hit i vackra skogen. Nej men vad sablar. Nu är det något på gång. Här i tolivande sen då, hör ni hur de åka på. Morgens, morgens! Det kom lite gäster här nu så vi måste sluta. Morgens på här.